utan så blev vi med tillbaka. Vad säger du? Ja, det är din sån också. Eller? Den lila, den är min. Det är din, okej. Okay. Nice. Du får ju filma från andra sidan. Okej, okay, vi tar. Jag råkade förstöra bilen. Jaså. Det är lugnt som man har också. Är det vita kmotor i de här? Ja. Är det de här 101 hästar? Det ligger på 101 hästar. Så ligger de på 101 hästar. 125. Ja, det är den här D6. Ja. Mm. Alltså, en stor turbo här. Ja, men satan. Hur mycket plats som här. Det ser sådär jävla snåret. Massa tryckor. Vi ser ju direkt att det saknas en stor turbin här. Ja, jag håller med. Stor, det kommer aldrig att hända på den här bilen. Ever! Stor håg.
Nej, det är god. Det här är också en bra grej. Ja, det här är ju söndagstvätt i den här. Ja, så är det här. Jag sa att du ut den när du var ute. Vi... Jag har ju varit 6 000. Jag vill inte veta.